Årets verk heter familjeterapi. Vad skulle du vilja säga om det? Ja, att det, jag har gått igenom i 30 år. På något sätt är det här ett verk som kommer ur hela min produktion. Från mycket jag gjorde om Dalarna, korvar och farröda hus och folklor och dalahästar och allt det här. Som på något sätt också var svenska symboler som jag använde mig av till att beskriva vår ganska konservativa, protektionistiska hållning i då Dalarna till att börja med, men även Sverige. Sen de sista åren har jag ägnat mig mer åt min familj och psykisk ohälsa och övergrepp och sådana saker, och det är ju tunga ämnen. Och det här verket på något sätt har liksom förenat de här två ämnena och blivit till en familjeterapi som vi nog ska gå igenom allihop innan det här är slut. Du har ju gjort det känns som lite så här lustigkurra, de driver med saker och har en stort mått av humor och allting. Är det här, är dina verk mörkare nu? Ja, kanske. Jag säger som kungen, man blir argare med åren. Jag tror att det finns någon sorts ilska i det hela som också kommer fram. Men jag försöker ju göra någonting av det. Så det är nog mörkare, men också humor. Man måste använda humor för att försöka förlösa. Ett skratt kan verkligen hjälpa. Men den 27 juni öppnar vi i vilket fall. Det gör vi. Klockan 11:00 så öppnar. Då säger vi välkomna till alla.